Den magiska spjälsängen. Ja visst, lille Jon. Det är jättefina mål. Men nu är det dags att sova. Oj, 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 så mycket tårar. Jag är inte ledsen. Jag kan måla ett eget moln åt dig. Titta här. Moni deli, chilebop, tjoho! Då var det dags för John Blom. Sådär, ingen risk att du ska ramla ur. Sov så gott! Den ger skoten superfart. Trycker du på gasen? Är det allt? Det är ingen raket precis. Vad är det du gör för något, Lo, min vän? Det är fantastiskt. Han har satt en motor på sin skoter som om den vore värsta sportbilen. Åh, du stora guldstjärna! Lille Jon! Är han där uppe? Åh! Fort, vi följer efter! Chilibop! Oh, Chilibop! Tjoho! Tjoho! Där är han! Han flyger mot parken! God dag, god dag, Miss Moon! Jag sa ju att den var snabb, visst? Det till då, Nomi? Okej, jag har ett teleskop. Och hur ska du använda det då, hade du tänkt? Ja, barnen kan höra och titta på himlen. Mycket roligt och lärorikt. Lustfyllt lärande, Nomi. Att låta barn lära genom att leka är något vi prioriterar sedan 3 i min fantastiska bok. Du gör faktiskt framsteg. 17 poäng av 20 möjliga. Oj, tack så mycket, fröken Bunt. Tack! Några små justeringar bara, så är det klart. Ring mig på heta barnvaktslinjen när det är helt klart. 17 av 20. Jag fick 17 av 20! Ja! Var inte rädd här, Pick. Vi kommer ikapp dig. Åh, nej! Chilibop! Thank you.
En utomjording? Ja, jag såg en utomjording. Kom, fröken Bunt! Noomi anropar, kom fort! Precis vad jag trodde. Du inbillar dig, lilla Noomi. Nej, klart jag inte gör. Jag såg verkligen en grön flygande utomjording. Det satt på ett moln. En utomjording? På ett moln alltså? Mm. Ja, säkert. Mm. Nåja, om du kan få henne på bild så kan jag låta publicera den i Allt för barnvakten. Allt för barnvakten. Det har ju alltid varit min högsta dröm. Juhu! Den sjunker! Vi får snabba på. Vi kan inte låta någon hitta honom för oss. Nej, Lo. Lille Jon är i säkerhet med herr Pick. De kan inte vara långt borta. Vi kommer, lille Jon! Fröken Bunt, jag har den! Jag fångade utomjordingen. Den hade attackerat en bebis. Det där är ingen utomjording, Noomi. Det är ju bara lille Jons mjukisdjur. Och vad i hela världen gör du här alldeles själv? Den där Miss Moon kan visst inte sköta sitt jobb. Ett mjukisdjur? Något är väldigt konstigt. Förutom jordingen rörde på sig alldeles nyss. Den sprutade eld också. Kan du vara snäll och sluta prata som smörja? Det trodde jag inte om dig. Åh, där är ni, fröken Bunt. Jag ser att ni har hittat lille Jon. Det förstår ni väl att man inte får lämna en bebis utan uppsyn. Särskilt inte när man är en professionell barnvakt. Verkligen. Med en utomjording också. Fröken Bunt skulle aldrig göra så. Men jag var ensam och... Det räcker, Miss Moon. Jag kommer nog att behöva en pratstund med barns föräldrar. Det är inte hennes fel, det är vårt. Ja, vi lekte kurragömma och gick vilse. Sluta klaga på våran barnflicka. Vi går, Noomi. Då får ni inte skicka tillbaka till den magiska världen. Den där fröken Bunt är så knäpp. Åh, var inte orolig. Jag kommer inte att lämna er. Hör du, herr Pick? Var det möjligen så att du öppnade lille Jons fönster? Noomi sa ju att hon såg en utomjording. Ja, men hon är korkad. Vet du hur du kan ställa allt till rätta?
aning, Nomi. Hakar du fortfarande upp dig på sånt trams? De där ungarna hittar ju bara på, såklart. De jordingar! Vi utomjordingar har kommit för bebis. Om ni inte lämnar bebis invaderar vi planeten jorden. Ge mig jordbebis nu. Du hade rätt, Nomi. Utomjordingarna kommer. Nej, ge mig jordbebis genast. Annars blir jag arg. Krux, glagano. Fort, fort, spring iväg. Men utomjordingen äter upp oss. Jag sa spring så fort det går. Gubbe. Jag trodde att du försvann. Chili pop. Det är faktiskt sant. Det är en utomjording där borta. Ni måste tro mig. Jag är stans mest respektabla barnvakt. Ja, jag noterar en grön utomjording som kan prata. Och den sprutar eld. Ah, det låter ju intressant. Eld. Jag har en känsla av att fröken Bunt kommer att verka helt knasig. Så dumt att tro att herr Pick var en utomjording. Vem vill tävla med mig hela vägen hem? Wahoo!